I denna övning använder vi ett gummiband, eller så kallat miniband, i knäböjen. Gummibandet sätts strax ovanför knäna. Gör knäböjet och då får du jobba lite extra med musklerna på utsidan av höften och rumpan. Gör knäböjen i samma lugna tempo, cirka 2 sekunder ner och 2 sekunder upp. Tänk på en god fot-, knä-, höft- och bålkontroll.